Ja, du menar antagligen att jag ska råna banken i de här kläderna. Ja. Och sen är det en rutten idé. Det är ju lördag, banken är stängd. Nej. Den är öppen både lördag och söndag. Det är jubileumsvecka. Vad säger du? Jajamän, en får grejer om man går dit. De bjuder på kaffe och jag och morsan var där 7 gånger igår. Ja, men då är det ju lysande. Menar du att du ska råna banken? Ja. Ska du till banken? Ja. Då tar du en ballong till mig. Ballong? Jag sa med blomkäpp. Jo visst, jag ska fixa ballong till dig. Ja. Jag ska först bara gå in och förföra Göte så brorsan håller sig lugn. Ja, men det har vi, lilla Josefin. Ja, jag visste väl att du kunde lita på dig, brorsan. Ja, jag gör allt för dig, brorsan. Nej, inte den vägen. Göte väntar här, fattar du väl? Ja, men Josefin måste ju komma ifrån sovrummet. Pucko! Pucko? Det är för jävla gott. Det smakar nästan som chokladmjölk. Jaha, nej, vi hade precis gått. När du ringde så var därför inte vi svarade. Om inte du går hem nu så ska jag ta mig fan dra hem dig i slipsen. Nu jäv. Ja, Josefin kom precis. Jag tänkte vi kanske skulle börja äta. Ja, det är kanske lika bra vi går in. Ja. Varsågod och ta för. Det ska bli gott nu. Inte du vill. Jag tänkte att Göte skulle sitta egentligen i Josefin. Ivar, titta vad jag hittade. Ta och smaka lite du först, ifall det är något farligt. Det går inte. Det var inte saft. Då smakar jag lite av mig, va? Nej, är du min sann? Det måste vara konjak. Nej, men lille Ivar, du börjar ju bli redigt söter. Ta lite till. Hjälper det? Så starkt och gott. Ja, gott är vad det gör i alla fall. Mamma, nu vill jag sjunga. Ja, du. Bananer i pyjamas, bananer i pyjamas, bananer. Det räcker. Var är han, den lille hanen? Var har du hittat den? Oj, vad det ligger precis fullt där inne under höet. Det är den stilige mannen som har lagt dem där. Varför det? Jo, för att vi skulle ha dem sedan han hade lurat iväg mig till höet. Hur menar du då? Sen ville han nog röka cigarett efteråt. Men det törs ju ingen röka i höet. Så därför tänkte han, vi tar och super lite istället. Ja, han har du räknat ut den lilla spuven. Ja, Josefin var väl trevlig mot dig, hoppas jag. Charmerande, du kan bygga upp affären nu, för jag har nämligen lite bråttom, förstås. Ja, inga problem. Prinsessa, det är jag inte allergisk emot. Och hade jag varit det så hade jag väl stått ut en liten stund. Som det tar, det gör jag så gärna, så jag gör så. Ja. Ursäkta mig, fru... Mamma. Fru mamma. Men det här är ju ett litet missförstånd, va? Men vi ska ta reda upp detta här. Då går jag in och äter så länge. Nej, Ivar! Ivar, kom hit! Ivar!
Vill han ha lite? Nej, tack. Nej, han vill vänta till efteråt. Ja, det kan ju inte med sprit i kroppen. Fast jag tycker ju att det skulle vara lättare. Jag borde lite full i det. Men det är ju inte säkert det är så för den sakens skull. Det kan ju vara bara för att jag tycker det är så. Ursäkta mig, vad har ni i flaskan? Är det din flaska? Nej, verkligen inte. Vem kan det då vara som vill att jag ska komma till huvudet? Ja, jag förstår ingenting, fru mamma, men låt oss nu vara redo. Är du blyg? Nej då. Du blir inte bara försynlig. Nu tar vi och lugnar ner oss här. Nej, håll dig på mig, nu får du lugna. Så här, kom nu. In i huvudet. Jag har gjort som en normal, där inne, där finns som allt. Nej, men och jag finns... Släpp mig, människa! Nu ska du hem! Nej, varför får inte Ivar vara med? Va? Var är Göte? Jonas, vart tog han vägen? Jo... Han sprang. Va? Han sprang lite taxi. Jag får hämta en väska som han hade glömt. Men han är säkert snart tillbaka. Jag tror inte han kommer tillbaka på länge. Eller vad tror du, Josefin? Kanske har några ärenden också. Just det. Ja, just det. Ja, just det. Jag måste också iväg ett slag. Säg till Göte att jag kommer alldeles strax. Manglat något på sistone? Ett glas vin kanske? Nej, jag fattar inte att han bara stack så helt utan vidare. Jag hörde mina Jonas, ja. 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 Jag måste nog gå in och vila lite. Ja. Sitt kvar för alla en del, sitt kvar. Ja, så kan du säga till de andra att jag inte vill bli störd. Bara sitt där och njut. Så kanske Jonas kommer rätt vad det är. Vad vet jag? Det är typiskt mig att bli kär i någon som inte vill ha mig. Jag fattar inte att jag kunde bli kär i någon så snabbt. Jag har ju knappt sett människan. Nej, det är lika bra att glömma honom. Nej, för fan! Vad var det? Ja, vad är det som bråkar här i bussen? Tror du att Jonas gillar mig? Jag ska se. Inte kika in här. Va? Här flyger det basilusker, vill jag mena. Du kan bli sjuk, Anna lilla. Ja, du, det gör ingenting. Sen är jag ju naken också. Varför är du naken? Jag byter kläder. Oh. För att jag är svett. Svettig! Jag håller nog på att få feber. Ja. Nej, men oj då. Du, tror du att Jonas gillar mig? Det är jag övertygad om. Sitt bara där och vänta så kommer han precis när som helst. Nej, nu orkar jag inte mer. Jädra iller! Nej, men arma kvinna, va? Du har väl inte fått någon mat i dig? Jag har inte fått någonting i mig! Och det hade jag då hoppats på. Det hade jag då hoppats på att det inte skulle varit mat i sådana fall. Ja, fast det är väl gott det med. Ja, men du kan väl gå in och ta dig lite mat då? Ja, just det, kalaset, ja. Ja, det kanske jag ska göra då. Putta på lite. Ja, så ja. Ja. Där är väl ingången. Annars hade väl inte dörren hängt här? Anna, lyssna nu på mig. Om du visste vad jag har gått igen. Du får vara lite tyst, för Josefin, hon vill vila sig. Ja, hon är i sin sängkammare. Ja.
Hon ligger där inne naken och svettas. Nej, men hur ser du ut? Jo, men det är det jag skulle förklara, Anna. Ja. Va? Nej. Jag går in till mig istället. Hej. Jag ska fråga pappa om inte vi kan åka hem imorgon. Vi kan ju ändå aldrig köpa den i gården. Nej, det skulle bara väcka en massa tragiska minnen. Ja, hejdi, hejdi, hejdå! Jonas! Anna! Jaså! Jonas är redan tillbaka! Var är Josefin? Kan väl jag inte veta? Vi kanske ska ta reda på det då? Hon vilar och hon vill inte bli störd. Just det, hon vill inte bli störd. Undrar nog om inte brorsan kan övertala henne. Var har du din väska? Vad för väska? Väskan som du glömde i taxin. Ursäkta mig lite bara. Det är väl inget allvarligt med lilla Josefin. Han ska bara hämta sin väska som han glömde i taxin. Men... Oj, vilken stor lax du hoppar i år. Kolla vilket plask. Den väskan finns ju fan. Josefin. Och det flyger en sällsynt fågel. Kolla, det är en sån här jökjoxe. De ser man inte varje dag. Kolla som här, och det försvann den. Josefin är lite svår när hon är sjuk. Man får ta det försiktigt. Ja, men... så att hon liksom... Jo. Du kanske kan gå in och äta så länge. Ja. Josefin? Är du sjuk? Jag är dålig. Göte vill prata med dig. Du vill prata med Göte också. Eller hur? Kan jag väl. Du tycker om Göte. Inte sant? Kära lilla vän. Lyssna nu noga på mig. Ja, du behöver inte svara nu om du inte orkar. Men när jag fick reda på att du inte var gift, så var det som om hjärtat slog volter. Säg inget nu utan fundera på det jag har att säga. Ja, det sa ju klick redan första gången jag såg ditt söta lilla leende. Jag vill gifta mig med dig. Ja, jag vet att jag är lite till åren kommen, men kärleken känner ju inga åldersgränser. Ja, och pengar det har jag så det räcker. Du kan önska dig vad du vill. Det är inga problem. Ja, du är kanske inte pengar betyder allt, men i alla fall. Ja, det är ju underligt vad livet ställer till mig i alla fall, va? Vad livet har bakom nästa krök. Hit kom jag ju som hyresgäst. Hade ju ingen ord. Hyresgäst? Är det hyresgäst? Nej, han är inte. Han är min. Ja, men Signe lilla, han har ju svimmat. Han har ju svimmat. Nej. Jo. Nej. Hyresgäst? Hur hänger det här ihop? Vad fan, han hänger knappt ihop. Gata hemma, Jonas. Försiktigt. Köte, Göte. Herregud. Tänk att du skulle lyckas till slut. Det är bra, Göte lilla, att du vilar. Så du åker med i natt. Give me six. Tålamod. Nu fick jag äntligen en smörgås. Och så det här goda drickat. Nu är det kalas. Om inte jag fattat allting fel här, va, så behöver inte jag vara från till mig längre. Så? Give me six. Nej, du stämt av sig.
Fishman. Det är sista gången som du ser Josefin. Det var ett litet rörigt kalas detta. Ivar, har du sett Göte? Ja. Vad är han då? Ingen aning. Jonas, har han kommit tillbaka? Jonas? Ja. Jonas var här precis nu. Jaha. Han tog Josefin i näven och stack. Va? Tog han med sig Josefin och stack? Pratar du för skit nu? Ja, hon är ju borta. Jaha. Han sa det sista gången ni får se henne, sa han. Har Jonas stuckit med din fru? Är det henne han är kär i? Lugna ner nu, det är inte så farligt. Sticker din bror med din fru och du bara står och säger lugna ner nu, det är inte farligt. Vad är du för en känslokall typ egentligen, va? Ni karar, ni är precis likadana allihopa. Ja, det är ni. Anna då? Anna! Har han pissat på ett elstängsel? Göte, vill du ha en sup? Nej, jag orkar nog inte nu, Ivar. Nu då? Ja. Vad gör du? Jag gör ingenting. Jag gör snart i byxorna, känner jag. Nej. Vi åker tillbaka till stan nu, för vi trivs inte här längre. Nej, ni kan inte åka när jag och Göte gjort upp affären, fattar du väl? Det kan jag ordna. Vad är vi skyldiga? Ja, vi hade kommit överens om 2,5, men efter omständigheterna så kan jag ge mig med 2 miljoner. 2 miljoner? För att hyra ett hönshus i en vecka? Ursäkta mig, men jag är inte på humör för att skämta. Du ska få de 700 som Jonas, den lille jävla Casanovan, sa det skulle kosta. Säg inte att ni är hyresgäster. Och vad skulle vi annars vara? Piff och puff, eller? Vänta lite här. Vad är det för 2 miljoner Göta har hyrat om då? Nej, men han vill ju köpa gården. Eller rättare sagt, ville. Det kan bli lite regn i natt. Vill han ge 2 miljoner för denne gården? Så dumt. Då får vi la 4 för vår. Det har skett ett otroligt misstag. Ni får givetvis köpa gården för 2 miljoner kronor. Och så lovar jag att se till så du får Jonas för köpet. Och hur skulle det gå till? Han har ju stuckit med din fru. Nej, det är ett misstag. Vad sa du? Det är ett misstag. Vad för misstag? Min käre broder, vad jag är glad att se dig. Du kommer precis lagom. Nu är det dags att lägga korten på bordet. Va? Ska vi spela kort? Jajamensan, Ivar. Gå hem och hämta en kortlek. Och så jävla roligt! Med underbara människorna vill köpa gården för 2 miljoner kronor. Och Anna hävlar dig som man. Yes. Först vill jag veta hur det ligger till mellan dig och Josefin. Ja, men detta är Josefin. Åh. Vi anar inte så dumt allting. Visst. Du förstår. Nej, men släng alla jag. Hon känner igen dig. Kan du förlåta mig? Vad gör jag nu? Puss henne. Är det lite tidigt? Nej! Ett glas vin kanske? Kolla. Förlåt mig. Nej, Jonas. Snälla. Varför har du hållit på med detta?
detta. Det kan jag förklara sen, men va? Inte behöver ni köpa gården. Gifter vi oss så kan vi bara gratis och pappa Göte kan ju... Nej, men... Miljoner jävla idiot! Vad skriker? Du bestämmer inte över mig. Jag är din storbror och jag bestämmer glöm att... Glöm inte att jag äger halva gården. Jo, men jag löser gärna ut det bara för att slippa se dig. Gården är taxerad till 500 000, du får hälften för din del. 250. 40 250 000! Nu är det krig! Det fattas ett kort i den leken, men vi kan ta en joker och måla på den. Det är rätt, Ivar. Ja. Nu är det dags att plocka fram jokern i leken. Det är han med mössa, va? Det är han med mössa. Nej! Inte det nu. Inte det nu. Ja. Det är nu det är dags att lura på Sten. Josefin-grejerna. Gör du det? Ja. Så ringer jag polisen så länge. Ja. Polisen? Varför det? Så vi kan skylla på Sten. För vadå? Bankrånet. Har du gjort bankrånet? Jag kommer för helvete därifrån nu. Har du varit på banken? Yes! Tog du någon ballong? Nu snabbar du dig på och får på hand om grejerna. Så förklarar jag för Göte Anna så länge. Sten? Sten! Vad vill du nu, din lilla råtta? Vill du ta på de här kärringgrejerna? Varför skulle jag vilja det? Han vill inte det. Jonas! Jonas! Men vad är det nu då? Han vill inte det. Okej. Nu gäller att vi är superintelligenta. Åh, fy satan. Lyssna jättenoga på mig nu. Du ska säga till Sten att hans affärsbekant är på väg hit. Ja. Mm. Och vill träffa Stens fru. Ja. För då måste ju Sten klä ut sig till sin egen fru. Ja. Fattar du? Nej. Jag fattar inte i början bara. Du jävla kalas. Sten. Knack. Din affärsbekant. Vem fan var han bekant med? Hej, han är här nu. Han kom. Din affärsbekant är på väg hit. Kom. Hur vet du det? Va? Hur såg han ut? Det ska jag höra med de andra. Iva, vänta lite. Hade han svarta solglasögon och liten barnslig väska och skägg, hade han det? Ja, han hade inget namn heller. Skit du han som körde iväg innan. Satan? Ja, han är ju vansinnig på mig. Då kommer ju detta aldrig till att fungera. Förbannat också. Kommer ju detta inte fungera heller. Vi som tänkte du skulle klätta ut dig till kärring, så han hade trott att du var din egen fru. Alltså samma kärring då som Jonas var. Det är ju genialt! Trott att det var du, Ivar, som har varit... Ja. Du är ett geni. Och det har du varit en jävel på att dölja. Säg till henne han kommer hit att jag kommer alldeles strax. Aj som fan! Det gick! Jonas! Ja. Gusti! Jag har hört alltihopa. Du är ett geni. Ja, och det har jag varit en jävel på. Jonas, polisen kommer när som helst. Polisen? Bara stå där.
sätt. Bara stå där. Jag vet inte om det här är rätt tillfälle, men vill du gifta dig med mig? Nej, nu la du knät i gammal höneskit. Som det ser ut. Jaha, vad gäller saken? Jo, det är... God dag. God dag. Det gäller bankkronor till byn. Jaha. Vet ni något om det? Ja. Vänta bara här. Det är bäst inte jag som kom på. Jag ska bara... Säg till Sten att han har kommit. Har Sten kommit? Jag knackar inte. Sten! Han har kommit nu! Ställ dig bakom nära. Ja, så! Blommig klänning och brunt hår. Troligtvis peruk. Jaha, det är Sten Bengtsson som är i farten förstås. Ja, du är misstänkt för banken runt eftermiddags. Jag får be dig följa med mig till stationen. Där åkte du dit, din jävla banditskit! Ja, lugn och fin. Vänta lite här. Jag vet inte om det är bankron i eftermiddags. Nej, där lurar vi dig allt. Helt sagt är det var min idé. Du har rätt, jag är gelinialisk. Vad menar du med att det var din idé? Idiot! Idiot! Nu börjar det gå upp ett ljus. Jaså, nu börjar du fatta. Jaså, lillebrorsan. Du har alltså försökt att lura till dig orden alldeles på egen hand. Men nu blir det precis tvärtom, eller hur? Nu kräver jag en förklaring. Va? No. Du... Ja? Du... Skit. Okej, okay, jag erkänner. Det var jag som tog pengarna. Så. Ja, det var... Vad Ivar och jag som planerade alltihopa. Jajamän. Det var vi som planterade. Det grejer. Ivar, du får förlåta mig, men... Nu kommer vi att sitta i fängelse, förstår du? Ja! Vi ska i fängelse. Sitta där. Det var så... Fängelse? Ja, men det är inte länge. Så... Ja, men vänta! Hallå, ungdomar! Stopp! Låt han springa. Jaha. Ja, han har faktiskt inte stress speciellt mycket med det här att göra. Nej, jag tar på mig alltihopa. Det... Vilken fin människa du är, Jonas. Jag ska sitta i fängelse, ja. Ja, jag ska hälsa på dig varenda dag. Då vill jag ha livstid. Ah, så fruktansvärt barnsligt. Vad är det som pågår här? Här kommer Ivar hem och säger att ni ska sätta honom i fängelset. Då vill jag bara tala om för konstaplen att min lille Ivar, han ska ha gröt varje frukost. Och väck honom inte för tidigt. Han blev vårtrött 1965 och det har inte velat gå över. Och kaffe ska han ha klockan 11. Middag, den kan du laga till själv, Ivar. Jag kan jobba upp något. Ja. Men kvällsmaten, det måste ni se till så han får något riktigt i sig. Ja, det är viktigt, han växer fortfarande. Och kalsonger ska du byta varannan vecka. Och Ivar, skulle du få för att rymma så glömmer du inte att ta på dig möss. Ja, men nej, så... Nej, du vet du, men... hur lätt du har för att bli täppt. Ja, det vet. Ja. Ja, det är lugnt, frun. Det ordnar sig säkert, ska ni se. Ja. Och kors, så stilig. Är du gift? Nej. Jag läser upp följande avtal mellan mig och min bror, som han själv så lämpligt har skrivit.
Den av oss två som åker i fängelse skänker sin del av gården Fågelbo 125 till den andra brodern, alltså mig. Plus. Plus, Jonas, alla inventarier. Vilket innebär att, ja, flaggstången där till exempel. Vems är den nu igen? Den är din. Förlåt, vi hörde inte alla här. Den är din. Stig oss lilla. Gardinerna är först. Ja, de är dina. Hela gården alltså. Den är din. Yes. Yes, ja, det är ju dina sockar, mig. Jag glömde en gång att dina, men rätt ska vara rätt, annars blir det bara fel och det blir inte rätt. Ivar, de skänker jag till dig. Nej, men Ivar, vad tar du? Står du och stoppar stompen i munnen, pojk? Du precis tog sig av på stapeln. Ibland vet han inte vad han tänker. Nej, just det. Stopp, stopp! Se här, vad snabbt, jag höll ju på att steka fläsk. Hur gick det här, min unge herre? Det kändes knappt! Ja, som enda ägare till gården väljer jag att sälja den till min gode vän Göta här för 2 miljoner kronor, varsågod. Ja, men nu är inte jag speciellt intresserad längre. Du kan sitta här och ruttna. Nej, vänta nu här, pappa. Nej. Jo, om vi köper gården, så försvinner väl antagligen det här svinet härifrån. Och då kan vi ju bo här alla tre när Jonas kommer i fängelset. Jaha, här går du undan. Är det så du vill ha det? Ja. Ja, en liten underskrift här i Göte så är saken klar. Och det betyder alltså att jag äger gården sen? Självklart, du kan lita på detta. Vi har en lagens man som vittne. Jaha, ja, och alla inventarier ingår? Rubbet plus 2 korkade grannar. Slå till, Göte. Tänk på all den goa konjaken som ligger där nere. Ja, så. Smuggelkonjaken. Stopp där, Sten Bengtsson! Kom med så går vi in i höet, han och jag har en liten mysig! Rör mig inte! Du var så till så att jag var den blunda ögonen på 5 dygn. Men nu åker du fast. Nu ska jag... Jaså, brorsan!